Okay. Det är en ny flight här då. Det är gänget. Kommer du det läget bra där? Kommer du? Nej, jag pratar med kameran. Ja, här Silla, full gas andra hållet här nu då. Vad gör dackkammaren nu då? Nu är grejen här med alla tampar här i båten. Ja, kom igen nu då, dum tjack. Det är ett jävla skämt igen. Nu är det snart dags att bränna de här 2500 med ett hål i båten här, Holger. Så igen. Ja, den hade jag ju fan med tatt också. Ja, den är grönt tydligen. En och 20 kvar snart där. Ja, bra agerat av domaren där, ja. Ut 40 kvar. Och kolla linjerna jag har. Lite separation mellan båtarna. 30 kvar där. Det är dags att börja åka. Det är 20 kvar.